våra program handlar om zigenare. En del av det som då sades var det som brukar säga och det som man bör passa på att säga så ofta som möjligt. Alltså, zigenare förföljs av myndigheters övergrepp, lika väl som av folkliga fördomar. I Sverige, lika väl som i andra länder, nu lika väl som förr. Så långt tycks allt vara självklart, så långt finns inget att bråka om. Men vi gjorde också en del andra påpekanden i programmet, som främst handlade om nyinvandrade östeuropeiska zigenare här i Malmö, exempelvis. Skolmyndigheterna har mycket svårt att hålla kvar dessa zigenska barn i skolan. På grund av oväsen och sanitära olägenheter blir zigenare ofta vräkta och hamnar på hotell. Kriminaliteten inom denna utomnordiska zigenska grupp är enastående hög. Du stöter på mycket stora svårigheter att få ut dessa zigenare i ordnat arbete och bort från socialbidragsberoende. Det var den här typen av påpekanden som, så vitt man kan förstå, satte sinnena i svallning. Vårt program har kallats rasistiskt. Vi skulle alltså vara rashetsare av något slag. Vi har jämförts med nazismens ledande propagandamakare Goebbels och vi har kallats fascistiska. Det är alltså en oerhörd kritik. Men kritikerna bakom de här omdömerna är inga anonyma nattliga telefonmarodörer eller författare av anonyma brev oläsbara med avföring på. Tvärtom. Tre av våra hårdaste kritiker är Rosa Taikon, Joakim Israel och Bo Strömstedt. Vi har bjudit hit dem därför att det vore oanständigt att nonchalera så upprörda och så hårda omdömen. Låt oss först se och höra något av vad de sagt. Bo Strömstedt, Expressen. Det var ett program med fascistiska accenter och fascistisk verkan. Vad det skapade var avstånd, främlingskap, nedlåtenhet mot, förakt för de andra, de avvikande, de svaga. Joakim Israel, Sydsvenska Dagbladet. Det finns ett mycket stort antal zigenare som talar perfekt svenska. Men de som i magasinet fick föra deras talan kunde antingen dålig eller ingen svenska alls. Även detta är en del av den rasistiska desinformationen. Ett trick som Goebbels utvecklade till fulländning. Rosa Taikon, intervjuad i Expressen. Svammel och okunnighet. Programmet var rasistiskt. Hederslösheten, som var skriande, bestod i att ingen zigenare som överhuvudtaget kunde föra ett resonemang på svenska fick delta. Där i låg det fascistiska. I försöket att, med ointellektuella medel, skapa en negativ, gruppfientlig, människofientlig suggestion som kunde ta sig in i tittarnas fördomsfulla, halvmedvetna. Bo Strömstedt. Jag skulle gärna ställa upp och mangla Jan Guillou när som helst, men han ville väl inte ha med folk som kan artikulera sig. De zigenare som var med i programmet kunde inte svara för sig, för de förstod inte språket. Rosa Taikon. Mina gäster här ikväll är i tur och ordning. Rosa Taikon, välkommen. Och Strömstedt, chefredaktör Expressen, välkommen. Professor Joakim Israel, välkommen. Diskrimineringsombudsmannen, en ny sådan, en ny funktion i samhället, nämligen advokaten Peter Nobel. Och Olof Nyström som var med i vårt program och som också är verksam i Siena-projektet här i Malmö. Ja, Rosa Taikon, varsågod och sätt igång och mangla. Vad menas egentligen med att vi är rasistiska i förkormärksamhet? För det första, Jan Guillou, så måste jag säga att mangla är egentligen inte ett ord som ingår i min vokabulär. Men jag tror att om du hade varit zigenare och suttit och sett på detta program som gick i tv-rutan, så skulle du gentemot mig, i så fall om jag hade varit Jan Guillou, använt mycket starkare ord än mangla. Att jag var upprörd kanske gjorde att jag använde det ordet. Men jag tror att det var ganska bra att jag använde det. Annars hade jag nog inte suttit i den här stolen ikväll. Det ser jag på dina ögon, Jan.
Jo, men du har nu först suttit och undrar hur jag skulle tänka och sen ser du saker i mina ögon. Mm. Jag hade inte suttit här om jag inte hade använt det uttrycket. Vad menar du med att vi var rasistiska? Hela programmet upplevde jag som diskriminerande i allra högsta grad. Och jag måste säga att jag tycker, jag sitter här som svensk medborgare och känner mig väldigt förnedrad, inte bara om mina egna vägnar, utan hela gruppen senare. Och jag kanske kan få tala om att zigensk kultur är inte kriminalitet. Det är det som hela programmet handlar om. Och jag ska väl inte föregå, för jag hade några punkter som jag gärna vill läsa upp. Jo, men kan du på något sätt säga vad du försöker sammanfatta på vilket sätt du menar att vi var rasistiska? Ja, det finns många punkter. Vi kan ju ta den här punkten där du för in Herman Lundborgs raslära och citerar hela den biten och visar bilder på zigenarna. Och på den första bilden står det kriminella zigenare. Ja, vi kommer nämligen att få se det sen. Och då är det mer praktiskt om du återkommer till. Men det är ett av dina tydligaste exempel. Det är bland annat. Jag får vända på den här definitionsfrågan ett varv. Om jag frågar dig, diskrimineringsombudsmannen, vad menas med rasism? Ja, jag tror att det är viktigt att skilja på rasism och mera vanliga former av främlingshat och främlingsovilja. För rasism är ju så att säga det värsta utav allt. Jag menar att rasism är en föreställning om en eller andra eller flera andra rasers mindre värde. Mindre värde såsom människor. Och på detta, eller den föreställningen, att den här skillnaden, deras mindre värde, skulle göra det berättigat att behandla dem illa. Att utöva grymheter mot dem, att utnyttja dem, eller som det har förekommit i värsta fall, att utrota dem. Mm. Har rekordmagasinet då enligt din mening varit rasistiskt? Jag tycker att det här programmet som vi diskuterar var höggradigt diskriminerande, men jag vill inte använda ordet rasism för det. Tack. Bo Strömstedt, du menar att vi var någonting annat på ism, nämligen fascistiska. Det är ett väldigt ovanligt ord i diskussionen. Men vidhåller du det? Ja, jag vidhåller det. Och det fanns i citaten här som återgavs ett par förklaringar på vad jag menade. Jag behöver inte upprepa dem. Jag tycker att du har använt zigenarna för att skapa en äggande provokation. Mm. Och du har skadat med programmet många människor. Det är någonting som man riskerar i den journalistiska verksamheten, och därför tycker jag att vi ska diskutera det verkligen utan att hovera oss. Du använder ofta människor i dina program. Du använder nu oss, och jag kan tänka mig att du kommer att slå till exempel på mig innan programmet är slut. Kanske med rätta. Och det tycker jag är okej. Men att använda de svagaste, de som inte ens kan ge uttryck åt sin mening därför att de inte har svenska ord. Att försöka skapa ett avstånd till dem, en misstänksamhet mot dem, att göra en skillnad mellan oss och dem. Det hör till fascismens kännemärken. Och vad som är otäckt är att många zigenare berättar att de under den senaste veckan har upplevt hot, aggressivitet av ett slag som inte har varit vanligt. Och jag läste i Sydsvenskan en artikel av en forskare vid Socialantropologiska institutionen i Lund som skrev att de zigenargrupper hon hade kontakt med inte på 15 år hade känt sig så rädda och hotade som den senaste veckan. Och det måste vara ett rekord som Rekordmagasinet inte har avsett. Med all respekt för att ni har så många synpunkter som tränger på nu på en gång, så skulle jag vilja be er att liksom inte säga allting varje gång ni får ordet. Vi har en timme på oss, så jag hoppas att vi ska hinna med bättre. Men när du säger att vi har försökt skapa en negativ grupp i egentlig ställning, vad ligger i försöket? Har vi gjort det medvetet, eller är vi bara omedvetna dumma när vi gör så? Ja, jag vet inte, men ni har lyckats.
Folk ringer nu till mig och säger, när nu Jan Guillou äntligen har satt åt de här zigenarjävlarna, då måste ni väl hjälpa honom. Ja, det har inte bubblat en sån främlingsfientlighet och rasism i min telefon och i mina anonyma brev på 20 år. Försökte vi skapa det med avsikt? Jag kan inte svara på det, men ni skapade det. Får jag gå in där? Nej, jag måste ställa en fråga till Joakim. Ja. För Joakim Israel har nämligen varit inne på, också du har ju formulerat mycket bestämt när du säger att vi har använt desinformation. Ja. Det är alltså medvetet falsk information. Ja. Och det är ett trick som Goebbels utvecklade till följd. När du jämför oss med Goebbels säger att vi har använt desinformation och ett trick. Mm. Så tolkar man ju det som du menar att vi har en bestämd avsikt att skapa de här förfärliga konsekvenserna som på Strömstedt nämnde. Det kanske är bestämd avsikt, kanske det är bara dumhet och okunnighet. Men jag är villig här att ge exempel på den här göppelska desinformationstekniken. Jag har en analys här av en film som just en av Goebbels närmaste man gjorde. Filmen heter Den eviga juden. Och filmen börjar då med ett konstaterande i förtexterna att de civiliserade judar som vi känner från Tyskland ger en oriktig uppfattning om den judiska egenarten. Här ser vi hur det verkligen ser ut bakom masken och verkligen det är Polen. Och exakt samma sak börjar du med att tala om utom nordiska och svenska zigenare. Det är exakt samma. Jag går vidare. Det sägs i den filmen, dessa människor arbetar sällan. Och när de gör det sker det inte frivilligt. Exakt samma sak. Vidare, judiska barn är inte som andra barn. Det är inte rörande. De unga saknar högra vyer. Ni visar då en unge som då ensam. Mm. Jag vill gå vidare. Därför att, ett ögonblick. Det vill säga. Jag har svårt att ta ansvar för en film som jag inte ens har talat om. Ja, men herregud, du måste väl som ansvarig redaktör för ett magasin se till vad det görs. Och du har ju bidragit till detta genom att tala om kriminalitet. I den här filmen så ses också, här visar oss judiska kriminella procenttal och förbrytarporträtt. Exakt vad du har gjort. Förbrytarporträtt har du visat och procenttal som är riven ur sitt sammanhang och som du påstår är sanning. Det är bättre då att tycka att vi går vidare till vår egen program. Nej, jag vill bara säga, om det där rekordmagasin så är det bottenrekord. Vi ska se på ett avsnitt där våra kritiker anser sig få syn på sägen, som alltså handlar om det som vi har gjort här. Frågan är alltså om bilderna i det följande då uttrycker avstånd, förakt och rasism. Skildringen är hämtad från ett reportage som beskrev hur en zigenarfamilj tvingades bo månad efter månad på hotell här i Malmö. Och vi börjar med några citat av våra kritiker igen. Sen går vi in i Ebbe Gyllbes reportage. Ebbe Gyllbes filmmaterial var hafsigt presenterat. Råfilm, huller om buller, utan redigering, förmodligen för att förstärka intrycket av oacceptabelt kaos. Bo Strömstedt. Zigenarna visades fram som boskap. Närbildsdetaljer underströk det som skulle bevisas. Här fanns främlingar som inte har här att göra och som inte kan anpassa sig till den överlägsna svenska kulturen. Joakim Israel. De bor här för att de är vräkta från en lägenhet. Det blev för mycket liv och väsen. För det är så att en zigenare aldrig kan stänga sin dörr för andra zigenare. Familjer kan få finna sig i att deras bostäder blir ett vandringshem för gästande zigenare. De är hårt bundna till ett mönster. Och nu bor familjen Pavlovski här sedan den 17 januari. Ja wiem, po prostu nadzieję mam w tej chwili niedobre.
Jag kan säga att just nu så mina förhoppningar är inte så särskilt ljusa. Ten chwilę w hotelu to wie pani jak to jest to. Du vet hur det är att leva på ett hotell. Nie ma żadne życie w hotelu. Det är inget liv. Nie ma dzieci gdzie się bawić. Barnen har ingenstans att leka. Idą do garażu na parkering, tam się bawią. Barnen leker på parkeringsplatsen. I boję się po prostu. O, ja o dzieciach. Rädd om dem. Po auta jeżdżą i tak dalej. Boję się dzieci wypuścić na tutaj na ulicy, bo to jest wszystko. Ja wolę inte släppa barnen ut på gatan. Det är trafik. Det är många bilar. Winno ci by jakieś władze szwedzkie na to po prostu mieli jakieś komplikacje, gdzie by jakieś po prostu, by to powiedzieć, jakieś, ja wiem, takie uczucie dla nas. Tak nie można żyć w takich warunkach. Ja hoppas att svenska myndigheter får lite medkänsla, att de förstår lite bättre att man kan inte leva på det här sättet. Tillbaka till dig igen då, Joakim Israel. Ja. Var, den här typen av bilder, skulle de ha en avsikt att framställa dessa människor som boskap? Skulle de ha en avsikt att visa förakt och avståndstagande? Det var inte de bilder jag reserverade till. Utan det var en bild som kommer senare där man kryper upp åt vederbörande med kameran, visar nedgångna bilder. Och sen finns det ett par bilder till som vi kanske får se här, som jag just vill kommentera. Vi ska vänta med de bilderna då, för då passar jag på att fråga dig, Bo Strömstedt, om du har några. Du sa, jag förmodar att du syftar på det här avsnittet, att det var hafsigt presenterad råfilm, hörde du om buller och sådär. Att redigeringen där uttryckte en avsikt att skapa ett oacceptabelt kaos. Mm. Tror du, nu när du sitter lång och samlad här och inte är så arg som du skrev eller så, tror du verkligen på det? Jag var inte arg, jag var vred. Jag syftade inte på något speciellt avsnitt, utan jag syftade på presentationen av den här filmen överhuvudtaget, som var oerhört mycket mera ostrukturerad än Ebbe Gillbes filmer brukar vara. Och jag skulle föredra att diskutera det i ett sammanhang sen när vi har sett filmen. Vi ska då ta fram de här bilderna på örhängen i alla fall, som Joakim var särskilt kritiska till, och de ska då komma så fort som möjligt. Har du varit lycklig någon gång? Czy byłaś kiedykolwiek w życiu szczęśliwa? Nie. Nej. Aldrig? Nigdy. Ungefär så? Ja. Alltså här sägs i början att de lever på socialvård, på våra skattepengar, det säger du. Och sedan kör kameran in en sekvens där man visar örhängen, smycken, dyrbara smycken. Och så måste väl varenda människa säga. Hur vet du det? Vänta lite. Det reaktionen blir så här, att här lever de på socialvård. Men råd har de jävlarna att skaffa sig dyrbara smycken. Och det är klart, det kunde man naturligtvis ha förklarat i ett sammanhang, att människor som är på flykt och som förföljs oftast skaffar sig det enda värdefulla så att de snabbt kan ge sig iväg. Och det är inget kommentar finns det idag. Det är det som jag menar inte desinformation. Varför sitter du inte och kommenterar på en bild? Du uttrycker en fördom som inte finns hos dig. Du har en förklaring med det. Men du menar att andra människor än du skulle bli fördomsfulla när de ser rörhängarna? Nej, jag säger tvärtom. Om man har fördomar så bestöks man i sina fördomar av att visa sådana bilder utan någon som helst kommentar. Och det är desinformation. Och det är på det sättet nazisterna jobbar. Ja. Och om du har gjort det med avsikt eller inte, det intresserar mig inte. Därför är jag inte intresserad i din person. Jag är intresserad i hur man idag, 1986, är i stånd att visa ett sådant program i svensk TV med alla de konsekvenser det har. Men person hit eller dit, du vet ju så mycket om TV att vi har först en fotograf som har tagit bilder. Jag vill inte diskutera det här.
reporter. Du måste stå för programmet. Kan vi inte köra de här avsnitten så att vi kan ha en lite sammanhängande diskussion? Vi måste komma fram till viktiga saker här nu. Vi kan inte hålla på och tjafsa med varandra här. Utan det är väldigt viktiga saker som vi måste ta upp. Gärna det. Då ska, okay. Då ska vi gå vidare. Vad gör vi? Ett nytt avsnitt i vårt förra program. Och frågan det är då... Det är viktigt det du säger också, men... Kan jag få presentera fortsättningen, annars så kommer vi ingenstans. Alltså, vi ska gå vidare till ett nytt avsnitt i vårt förra program. Och frågan är då på nytt om vi har varit rasistiska och om vi avstått från den historiska bakgrunden till zigenarfrågan. Vi börjar som förra gången med ett par citat av våra kritiker och sen kommer min presentation av Ebbe Gillbes andra reportage och sen visar vi ett av de tydligen mest kritiserade avsnitten. Reportens påstående att zigenarna anser sig vara överlägsna oss svenskar illustrerades med en sekvens där man visade en gammal man. Tittarna skulle själva inse hur grotesk zigenarnas påstådda syn på sig själva är. Samma framställningssätt använde nazisterna om judarna. Joakim Israel. Rosa Taikon tycker att Jan Guillous program helt missade den historiska bakgrunden till zigenarfrågan. Rosa Taikon intervjuad i Expressen. Vi ska gå vidare till Ebbe Gillbes nästa reportage. Alltså, det är vanligt att zigenare lever på socialbidrag istället för att arbeta. Det är ändå vanligt att de har flotta bilar. Kriminaliteten är påfallande hög bland zigenare och zigenare blir ofta vräkta med skälig grund och det är svårt för skolmyndigheten att hålla kvar zigenska barn i skolan. Är det nu rasism att säga de här sakerna? Nej. För det första är det sant och för det andra, som ni snart ska se, så är det saker som går att både förklara och diskutera. Och ändå är det så, och har alltid varit så, inte minst i Sverige, att rasismen hänger som ett svart moln över zigenarna och som en tung skam över oss andra. Vi bär sig inte som vanliga människor. De skriker och garmar som fan. Jävla zigenare. Jag förstår inte hur fan ni kan greja upp det. Svenska folktyper. Bildgalleri ordnat efter rasbiologiska principer av Dr. H. Lundborg. Docent i rasbiologi och medicinsk ärftlighetsforskning. Stockholm 1919. Ett av goda raselement sammansatt folk skapar åt sig goda samhällsförhållanden. Ett av dålig ras åter förmår ej detta. Dr. H. Lundborg. Svensk zigenerska av mera ovanlig indisk typ. En zigenarhövdings son. Det finns 6-7 tusen zigenare i Sverige. En liten minoritet i ett främmande folkhav. De är romer, människor, vi är gadjo, de som inte är romer. Som grupp känner de sig oss överlägsna. En aristokrati. Om det inte vore så, då fanns det ju inget för dem att slå vakt om. Ingen mening att förbli minoritet. Och de gör allt för att bevara sig. Försvara sig mot all assimilering.
och de har lyckats i 1000 år. Den zigenska kulturen är den mest slutna av alla. De lever sin kultur och vi kan nog aldrig förstå den med mindre än att vi blir zigenare. Så befinner sig den svenska och zigenska kulturen på kollisionskurs med varandra. I Indien lever fortfarande kastlösa som kallas dom. De är musiker och underhållare. Rom och dom är samma folk. De har ännu samma språk. 1000 år efter Kristus började romerna sin vandring från Indien. Varför vet ingen. Kanske krig och hungersnöd. Kanske var de kringströvande stammar aldrig bundna vid jord. Till Sverige kom de i början på 1500-talet. Hur många zigenare som idag lever i Europa vet man inte. Det finns uppgifter på 2 miljoner till 10 miljoner. Många seder och riter har de behållit från sitt indiska ursprung. Det är som om de levde i ett enda historiskt nu. Tusen års vandring, 1000 år av förföljelse och förtryck. I den västerländska historien är zigenarna en av de mest förföljda folkgrupperna. Och nu lever de här idag, 6-7 tusen människor. Helt missade den historiska bakgrunden, Rosa Tärkon, har du sagt. Nämligen hur då? Jo, för det första så tycker jag att vi har väldigt lite tid på oss att ta upp det här. För det är en så pass viktig fråga. Och då ska jag be att få tala om. Du frågar, vi har missat, ni har missat den historiska bakgrunden. Och det har ni verkligen gjort. Du har bland annat sagt, inte bara här, utan du har talat om snyftreportage. Du har läst, jag kan citera här. Du säger, jag har själv följt den snyftpropaganda som zigenarna får, säger Jan Geo. Då ska jag be att få tala om Jan Geo. Om vi börjar på 1500-talet när de här zigenarna kom in. Då skar man ör. Man hängde upp dem. I bästa fall hängde man upp dem i trä. Det finns bild på det. Drev ut dem ur landet. Skar örona av männen, skickade ner dem i Sala silvergruva. Och kvinnorna och männen åkte ut över gränserna. Så mycket höll man på tillbaka och diskriminerade i ren rasistisk lära. Och går vi fram tillbaka hit, eller går vi framåt i tiden, så har myndigheterna fortsatt. Men jag skulle faktiskt vilja, nu är det tydligen så att det ska komma något mer som handlar om kriminalitet. Men då vill jag ta de här punkterna för att jag måste få ta dem nu. Och jag har en hel del annat att säga som kan påvisa den historiska bakgrunden. Som inte fick komma fram i programmet. Och jag tycker tiden är så otroligt kort så jag ska försöka sammanfatta vad det är. Varje gång du klagar på tiden så går det lite. Ja, jag vet det. För det första, det här programmet ger en koppling mellan zigensk kultur och kriminalitet som är helt lögnaktig. Det är det första. Och då vill jag trycka på. Kriminalitet är inte ett uttryck för zigensk kultur. Observera, jag säger detta en gång till. Kriminalitet är inte ett uttryck för zigensk kultur. Den zigenska kulturen och rättsuppfattningen tar precis likadant som den svenska. Totalt avstånd från kriminalitet. Vi känner inte till någon kultur eller folkgrupp som föds med egenskapen kriminalitet.
och där den uppstår, oavsett det är en smålänning, kines, svensk eller zigenare. Som... Åsa, det här är ju fullkomliga självklarheter. Det är ingen som har påstått att det skulle vara något uttryck för zigensk kultur med kriminalitet. Vem har sagt det? Mm. Det sägs. Ett ögonblick här nu. Överallt, jo, du stod och sa själv att ska man dalta med zigenarna, man ska inte påtala när de gör några kriminella handlingar, det ska man inte skriva om. Du vill tala om sanningen, säger du. Det har det gjort. Det har framgått. Då är det lika bra att vi tittar på det som det är fram... det här. Nej, ett ögonblick här nu. Jag vill påstå att där det uppstår kriminalitet så ska den behandlas med respektive lagars och förordningar som gäller i landet, oavsett en zigenare eller en icke-zigenare som begår det. Och vill man ha en förklaring på vad kriminalitet är, då får du nog vända dig till en sociolog eller psykolog. Det är inte mitt ämnesområde. Jag är här för att tala om zigensk kultur. Och när man framställer zigensk kultur så tar man inte fram någonting av kunnandet när det gäller hantverk, musiken, allt som dessa människor har sysslat med. Utan när man talar om det så talar man då om dem som en kriminell och en grupp som inte vill arbeta, som inte vill gå i skolan, som överhuvudtaget inte vill inordna sig i det samhället vi gör. Och när man då nämner det, att satt någon socialinspektör eller vad han var för någonting och talade om familjen Kaldaras, de var minsann hederliga. Det är ju upprörande. De var hederliga, sa han, i och med att de hade kommit in i svenska samhället. Jag skulle vilja upplysa om att familjen Kaldaras har alltid varit hederliga. Vi är födda med hederskodex. De här sakerna har ju faktiskt inte så mycket med vårt program att göra. Jo, det har det. Det kommer att visa sig. För att här sen kan vi gå över på den andra biten. Och det är ännu mer rasistiskt att tala om de invandrande zigenare och säga att 45-55% av dem är kriminella. Herregud, det är ju den här mannens jobb att syssla med kriminalitet och brott. Han kommer alltså inte i kontakt med de andra utomnordiska zigenarna som arbetar och sköter sig ut i samhället. Är du färdig nu? Nej, det är jag inte. Nej. Men jag lär inte få mycket mer sagt här. Jo då, det ska vi säkert försöka ordna. Om jag bara kan i huvudet komma ihåg var vi var någonstans. Vilket just nu inte så lätt, måste jag mena. Ja. Utan jag har förstått att såväl du som Joakim Israel tog den här rasbiologen på allvar. Ja, men det måste... Men snälla Jan Guillou, ta rasbiologen. Den mannen är skuld till som har spridit sina rasläror, som har drabbat både zigenare, judar och negrer ända sedan 1919, och vi kan gå ännu längre tillbaka. Han är skuld till, och jag frågar mig att det känns som en skam att vara svensk medborgare och att man i detta demokratiska land har haft ett institut som har sysslat med rasbiologi. Det har du den dåliga smaken att idag plocka upp. Detta skulle jag vilja ta upp som en rättssak, men förmodligen är det preskriberat. Och dessa bilder kan nästa... Förlåt mig, Jan Guillou, jag har beundrat och respekterat dig som en mycket skicklig och duktig journalist. Men när du sänker det till någonting så illa så att du plockar fram såna här saker, och vad tror du att inte svenska folket anammar det här och tar det ad nota? Att man självklart gör man det. En stolle från 1919. En stolle! Det var ju ingen som påpekade att det var en stolle från 1919. Det var det som var felet, att det togs fram utan tillstymmelse till kommentar, utan att placeras in i sitt sammanhang. Och inte bara det, han framställdes som docent, som doktor, det upprepades gång på gång. Det vill säga man la en akademisk auktoritet på honom utan att motsäga att han, utan att upplysa att den är en stolle, en tokfan som ingen bryr sig om idag.
och hans efterträdare redan sopade bort. Hur kan du vara så naiv att tro att folk ska bara stå där när man använder hans autoritet? Du är ju inne på den tankegången, Joakim, att ingen här skulle komma på, av oss skulle komma på tanken att ta den här stollen på allvar. Men du menar att vår publik skulle göra det? Nu sitter du och kallar den mannen för stolle. Varför gjorde du inte det när du visade programmet? Jo, och då får jag fortsätta för just det här programmet. Jag sa nämligen min presentation av det här avsnittet att rasismen vilar som ett svart moln över zigenarna. Ja visst, du kastar ju in brassklappar så du bara sjunger om det. Det har du gjort i hela det programmet. Om du inte tror att jag menar vad jag sa så... Jag tycker att ni, när ni styckar upp den här filmen på det här sättet för att vi ska kommentera bit för bit, så tycker jag att ni undervärderar er egen konstart. Det finns ju för sig bitar i det här programmet som inte är utvalda här som jag skulle vilja kommentera. Till exempel när ett kommunalråd i Malmö försökte berätta om de zigenare som är integrerade i samhället och ironiskt avbröts av Jan Guillou, som tackade för att han fick hjälp att klara sig undan radionämnden. Det framgick att du var mer intresserad av radionämnden än av de människor programmet handlade om. Men framför allt upprördes jag när du försökte ta loven av Hasse och Tages sketch. Ja. Genom att innan den visade säga att den inte var särskilt sann och att den gav en idylliserande bild. Hasse och Tage har med leende intelligens, inte hånleende utan leende intelligens, försökt gjort en dikt som är en lektion om våra fördomar. Och som skildrar en främlingsdröm om att bli accepterad på Falu stadshotell. Och om den säger du att den inte är sann. Mm. Det visar att du inte förstår helhetsverkan av en dikt. Det totala intrycket av en dikt. Och på samma sätt förstår du inte det totala intrycket av det här programmet. Mm. För det är alla scener i svit, det sammanlagda intrycket som skapar den fascistiska tendens som jag tyckte mig se. Mm. Hasse och Tages film skapar närhet till de människor den berättar om. Ditt program skapar avstånd. Och jag ska berätta hur det gör det. Det gör det genom att göra ett oerhört enkelt tankefel. Nämligen att generalisera från delen till det hela. Några zigenare i Malmö blir zigenarna. Det är personer som skildras. Och de personerna har ingen historia. Ingen bakgrund. Man förstår inte varför de har kommit hit. Ur vilka villkor. Hur de har det. Det finns ingen förklaring. De blir på så sätt inte levande människor. Mm. Och på det sättet skapas långsamt en negativ suggestion. En sorts gruppfientlig och människofientlig suggestion. Mm. Och det vet naturligtvis du som är en skicklig tv-man. Att det går till på det sättet. Och så har du uppnått effekten. Och det är det som är det otäcka. Ja, men det är ruskigt. Du måste vara medveten om att det är så. Då säger du igen att vi med list och skicklighet har försökt skapa en rasistisk stämning kring. Så gärna att vi verkligen skulle ha haft sådana avsikter. Nej, jag tror... Nej, Joakim tror mer på dumhet. Kanske du är okunnig dessutom. Nej, jag tror varken på okunnighet. Du är inte okunnig och du är inte dum. Men du är intresserad av att provocera för att få en bra höststart på din programserie. Får jag bara säga en sak? Man får inte använda en folkgrupp till sådana saker om det är det som du är ute efter, Jan Geo. Du säger här, han gjorde ett par gånger ner och sagt hur vi vet att det är rasistiskt. Mm. Men där ute lyssnarna vet inte. Jag tycker det är ett verkligen vedervärdigt demagogiskt trick som är exakt samma tendens, nämligen att få splittring här. Det är just det rasistiska. Du vill alltså säga, här sitter vi i eliten och vet, men folk där ute är dumma. Det vill du försöka att vi här försöker inbilda. Nej, de flesta människor som inte har satt sig in i den här problematiken, de tror på auktoriteter. Och det finns ingen grund att då förneka att den här dårskallen Lundborg uppfattas som auktoritet när han skildrar så.
Kan vi släppa Lundborg ett ögonblick? Ja. Du efterlyste lite historisk bakgrund förut. Jag måste hoppa vidare i programmet. Du pratade rätt länge om historien förut. Jag tror ingen missförstår. Nej, det har jag inte gjort. Därför att du har tidigare i det här programmet sagt så här. Zigenarna utgör ett ställe... Jag har citerat. Zigenarna utgör ett ständigt problem för samhället och myndigheterna. Våra myndigheter tycks stå fullständigt handfallna inför zigenarna. Jag skulle vilja vända på det och säga att det är myndigheterna som ständigt har utgjort ett problem för zigenarna, Jan. Därför, vet du varför? Folk i gemen har inte vetat om att det har funnits skrivelser legat som var stipulerade och sanktionerade utav myndigheterna på varje kommunalkontor. Jag är 60 år, har bott i tält och vagn i 25 år och varit utsatt för detta. Och de övriga zigenarna med mig. Det har legat sådana skrivelser där det har stått zigenare får inte stanna längre än 3 veckor på en plats. Men innan så såg man till att så gott som ta livet av zigenarna. Men jag håller med dig där du säger att våra myndigheter tycks stå fullständigt handfallna inför zigenarna. Och jag kan närmare bestämma och säga att de har stått handfallna i 460 år. Ända tills Katarina, min lilla syster på 60-talet, börjar att ta tag i de här handfallna myndigheterna och begära våra medborgerliga rättigheter. Så som skolor, bostäder och utbildning. Det har du inte lyckats ta fram. Du kunde, jag har en massa material här som du kunde som god journalist, Jan Guillou, tagit och slagit lite i. Böcker som Katarina har skrivit, Gattizi-böckerna dessutom, de har jag inte med. Den här första boken kom 1963. Där beskriver Katarina den utsatthet, det som zigenarna varit fått levt med sedan de kom in i landet bokstavligen. Hon har dessutom skrivit en bok när det gäller de invandrande zigenarna med Thomas Hammarberg som heter Förlåt att vi stör. Hade du velat sätta in i lite utav både historien och problematik, är den här avstängd eller? Nej? Får jag fråga en kort sak, Jan? Tycker du, de här människorna som förekom i filmen, tycker du att de blev begripliga? Hade de kunde historia inte... och bakgrund så att det gick att förstå dem? Tycker du det? De kunde ju inte tala svenska ens en gång. Hade vi anat att de här reaktionerna som skulle uppstå så hade det naturligtvis blivit mycket betänksamma. Mm. Men det är ju som ni förstår, en process där rätt många människor har varit med. Det här ser jag inte för att skylla ifrån. Nej. Varför tog du inte svenska zigenare, Jan, som kunde prata ett språk som både du och allmänheten i rutan hade förstått? De här människorna kunde ju inte svara dig. Okej, men då får jag låta den frågan gå till Olof Nyström. Varför de här zigenarna var med? Som bättre kan besvara det. Ja. Varför var just de här zigenarna? Jag tycker att det är lämpligt då att beskriva att myndigheterna står inte helt handfallna, utan myndigheterna har framförallt i Malmö kommun börjat med ett speciellt projekt för den här gruppen romer i Malmö kommun för drygt ett år sedan. Där vi tidigt har sagt att myndigheterna har hittills inte gjort, kanske haft rätta utgångspunkter i det här arbetet. Utan nu ska vi i akt och mening utgå från romernas situation. Vi ska fråga romerna själva vad som är deras problem, deras behov och deras resurser. Och utifrån det här så ska du finna lösningar som av romerna själva accepterade och diskutera med andra myndigheter. I det här arbetet som har varit långsiktigt och tålamodskrävande förankringsarbete så har den zigenska gruppen själv i Malmö valt ut 3 stycken medarbetare att medverka i detta projektet. Därtill så har man också ansett att dessa 3 medarbetare ska medverka i det här tv-programmet. Det har följts av långa, intensiva diskussioner med många äldre män som har alltså ett inflytande i Malmögruppen. Allt har diskuterats och varit sanktionerat innan man har gått in och medverkat i den här filmningen eller det här reportaget.
Red Skål-magasinet var och filmade oss i 2 timmar, vill jag säga. Där vi helst då hade, eller presenterade 3 stycken bilder som skulle förklara och situationen för romerna. Dels deras utsatthet, dels ett insteg till en viss brottslighet. Varför och varför inte? En del grupper blir integrerade i brottsligheten, andra inte. Just beroende på myndigheternas agerande gentemot den zigenska gruppen så menar vi på att myndigheterna har själva delvis skapat de problem som de nu själva försöker att lösa. Delvis? Det har de gjort från tidernas historia, ja, när de kom det, hit. Man kan uppfatta det här på Nej, jag sätt. Uppfattar det inte så. Jag passar på nu och vi har hoppat över ett avsnitt som kastar in den sista filmbiten så får vi mer ordning på den återstående tiden. Det sista avsnittet vi ska visa från vårt förra program då berör frågan om och så fall varför somliga zigenare begår brott. 2 av våra kritiker här, minst, tycks mena att vi har framställt saken som så att brottslighet på något sätt skulle vara typisk för zigensk kultur nämligen. Enligt Guillou är brott en viktig del av den zigenska kulturen. Joakim Isak. Att vara kriminell är ingen zigensk egenskap. Rosa Taikon. Vi har väl cirka 700 som blir kända av oss. Och det kan vara lite mer också, mörkertal kanske. Brottsligheten bland dem är mycket stor. Vad betyder det? Ja, vi får ju ingen statistik på det här, men vi ser ju hur mycket anmälningar ändå det ramlar in på brottsligheten. Men är det hälften av zigenarna eller mindre eller mer än det? Ja, det är väl en 40-45% ungefär utav dem som, och vilka då vi sen identifierar som brott av zigenare. Finns det en speciell zigensk brottslighet och hur ser den ut i så fall? Ja, det är ju den här av många kända genom tidningarna kanske, att folk kommer in i lägenheter, ringer på dörren, kommer in och vill dricka vatten, vill låna telefonkatalogen och dra med sig den gamla mannen eller gamla kvinnan in i köket för att få sitt vatten, och under tiden så kommer då den här eller kvinnan eller mannens i regel kvinnans sällskap och smyger in och söker igenom rummen. Ja, det där kan ju inte vara ett så vanligt brott som stöld exempelvis, men du menar att det är ett typiskt brott? Det är typiskt zigenskt brott, ja. Och sen så har vi de här stora snatterierna där affärerna i Malmöområdet ofta får besök av en hord av zigenska kvinnor, och både kvinnor, flickor och pojkar. De sprider sig runt i affärerna, sen så har ju det här biträdet ingen som helst möjlighet att kunna... Det är en organiserad systematisk stöldverksamhet. Ja, det tycker vi. Jag måste fråga dig också det som ett kommunalråd var så vänligt att säga utan att jag ens frågade förut här. Vad vi talar om är alltså utländska zigenare. Ja, det är utomnordiska zigenare. De svenska zigenarna, hur beter sig de ur polisens synvinkel? Ja, ur vår synvinkel så är det på det sättet att de svenska zigenarna har akklimatiserat sig och blivit riktiga svenskar så att säga. De gör samma brott som vi andra då? Ja, i stort sett. I vad mån de begår brott? Ja, är det samma omfattning och samma brott som vi andra? Mm. Det där var väl inget uttryck för att brottslighet skulle vara typisk för den zigenska kulturen. Själva verket så är det här programmet, Katarina, att heta Taikon, och inte konstigt än att heta Guillou i det avsnittet. Det kan du inte undgått att observera, tror jag. Varför kommer det en övertygelse, för jag antar att det är en sån, att vi skulle ha sagt att brott är typiskt för zigenare i allmänhet? Ja, men när man sitter och talar så talar man ju bara om att den här gruppen, vad jag hänger upp mig på i det som jag tycker är det värsta, är det här rasistiska inslaget som du kommer med ifrån institutionen i Uppsala.
Men det är inte riktigt svar på min fråga. Nu måste jag sätta igång och avbryta dig. Ja, du, men, kommer inte andra. Så här. Har vi sagt eller har vi inte sagt att brott är typiskt för zigensk kultur? Det sa du i början av folkhemmet. Jo då, det har du sagt. Det och sa du i början av folkhemmet. Det har jag självklart inte sagt någonstans. Jo då, du har uttryckt det. Du har till och med sagt som så. Men det är ett vanvettigt påpekande. Nej, skulle jag sitta och säga att brott är typiskt för zigensk kultur? Jag skulle vilja ställa en kort fråga. Hur ser du, Jan, och du, Olof, som jobbar med zigenare mycket helhjärtat, som jag förstod av programmet. Hur ser ni på den här effekten som Eva Kärve från socialantropologen i Lund har beskrivit? Att de zigenargrupper de har kontakt med inte på 15 år har varit så skrämda för sin egen räkning och för sina barns räkning som efter det här programmet. Jag tycker det är så oerhört upprörande. Hur ser ni på det? Jag tycker att det är väldigt olyckligt. Därför att vår avsikt med den, med vår medverkan, med projektmedarbetarna, med projektet som helhet, så ville vi presentera tre bilder över hur vi uppfattade problemen, hur man kunde beskriva dem och belysa dem för tittarna. För att vi skulle få en nyanserad bild på det hela. Så att vi inte ökade fördomarna utan snarare skapade förståelse för och en acceptans för vissa grupperingar. De här tre bilderna som vi då hade och det vi ville ta fram i programmet hade diskuterats i den zigenska gruppen i Malmö. Flera gånger innan vi satte oss och blev intervjuade. Att man sen i klippningen har kommit bort eller att andra filmtekniska skäl eller att det inte har varit så jättebra. Vad som är det här... Just den här diskussionen om brottsligheten tycker jag lämpar sig ganska bra för att säga vad jag vill säga med det här. Det här programmet är den sortens företeelser som gör mitt arbete oändligt mycket svårare. För det här förbättrar inte några relationer mellan några grupper i det här landet. Om man vill göra ett program om en samhällsföreteelse av det här slaget, så är det ju, eftersom de här sakerna är så otroligt känsliga, så är det ju, och det är så lätt att ställa till med så omfattande skador, så måste man ju fara fram med en maximal hänsyn och en maximal varsamhet. Och man måste ju väga varje inslag liksom helheten för att se om det är nyans, om det är balans, om det är sammanhang, om det är bakgrund och om det finns belägg och bevis för vad man påstår. Detta utomordentligt suddiga, fullkomligt intetsägande resonemang om brottsligheten, det lurar inte mig. Jag har ju bland annat varit brottmålsadvokat, jag har läst kriminologiska undersökningar. Så jag ser ju genomskådade att där sitter en polis som ser ut som en snäll farbror och har några allmänt suddiga resonemang. Men någon statistik har han inte. Och sen så framkommer det, men blir någon dömd då? Nej, därför att de är ju inte straffmyndiga, de är alltså minderåriga allihopa. Och sen får du själv in någonstans ifrån ateljetaket att det skulle vara fråga om rån i betydande utsträckning som inte alls har varit tal om. Det förefaller vara bagatellartade tillgreppsbrott som den här polisen diskuterar. Men jag menar, att föra in brottsligheten som ett väsentligt element i det här programmet som är uppbyggt av många delar på så utomordentligt vaga grunder och utan att sätta in det i sitt sammanhang, utan att ge någon bakgrund, tycker jag är, nu har vi bråttom, ett bra exempel på den typ av fel som det här programmet var uppbyggt på. Det beror på så fall delvis på att du inte känner till bakgrunden eller tvivlar på den, men vad det gäller det faktiska förhållandet om så här många stöldbrott i Malmö. Så det är inte faktiskt, det finns ingen statistik. Så har jag det är helt fel att tala om det, faktiskt. Nej, det är just det den där förvridning du håller på med. Det är faktiskt som jag till skillnad från dig har journalistiskt kontrollerat. Förlåt mig, får jag säga? Det är inte faktiskt. Det finns ingen statistik. Låt mig framställa ett problem för er, nämligen följande. Och det här är faktiskt rätt allvarligt, så ni kan låta bli att vara så arga. Vi är inte arga, vi är upprörda. Ja, jag är inte arg. Om det nu, när det nu förhåller sig så att många zigenare, påtagligt många zigenare stjäl i affärer i Malmö, så är det ofrånkomligen på det viset att, låt mig för resonemang skulle säga, 1000 i affärsinnehavare och expediter känner till det, är upprörda över det och talar med 10 000 kunder om den saken, som har 20 000 grannar, som har 25 000 släktingar och bekanta.
Vi har då som journalister två val att göra. Det här gäller inte bara oss journalister på Strömstedt, det är också en fråga för diskrimineringsombudsmannen. Hur ska vi göra? Ska vi överlämna det här problemet till folkliga fördomar, föreställningar och ryktesspridning? Nej. Nej. Då ska man skriva om det i tidningar, tala om det i television och diskutera problemet. Det är myndigheterna som handhar alla brott som begås, oavsett om begås av zigenare eller svenskar. Men vad ni gör när ni talar om zigenare, så bedömer ni det som en kollektiv grupp. Ni använder ordet kollektiv. Alltså går jag ut och stjäl mitt silver och ställer ut på Nationalmuseet. Men det är vad ni framhåller i det här programmet. Det är inget fel på att bedriva kriminologisk forskning. Om jag med det menar att man försöker ta reda på vilka människor begår vilka brott. Men det måste ju för det första ske på ett vetenskapligt sätt, så att man inte blandar ihop till exempel reell brottslighet med uppdagad brottslighet. Bara för att ta ett enda exempel, så är det väl så att butikskontrollanter ofta brukar bevaka personer av mörkhyat och utländskt utseende mycket mer intensivt än med svenskt utseende, för att bara ta en av många, många felkällor. Sen måste man ju, sedan man har tagit reda på vilka som begår vilka brott och fått exakta kunskaper om detta, ta reda på bakgrunden till det här, hur kommer det sig, i vilken miljö sker det och så vidare. Sen kan man gå ut och presentera det här i en offentlig debatt. När man på detta omsorgsfulla sätt har fått sammanhang och bakgrund. Men att bara låta en kriminalinspektör sitta där och slänga ur sig någon slags allmän skattning, det tycker jag är utomordentligt varslöst. Jag har en kort fråga, Jan, innan tiden är ute. Du berättade för mig att det här programmet var det första som TV-ledningen hade skrivit och tackat dig för. Vem skrev det brevet? Olle Berglund, som är kanalchef för TV-et. Att jag skrattar till beror på att jag är så van vid situationen. Och får jag bara ställa en fråga? Var ditt syfte med det här programmet att visa zigensk brottslighet på något sätt? Eller var det fråga om att visa zigenarnas bakgrund, historia och kultur? Båda delarna. Därför att men det har du inte gjort. Nej, att du är kritisk är ju alldeles klart. Jag har klart. Inte gjort det, utan vad därför som helst. Jag sitter här och jag finner mig själv sitta som en kriminolog och diskutera zigensk kriminalitet. Det finns inte zigensk kriminalitet i vår kulturyttring. Och jag vidhåller att där den uppstår, så ska den beaktas precis på samma sätt som alla andra. Men det är ingen egenskap. Den ingår inte i vår kultur. Nej, jag trodde vi skulle diskutera. Det inte ingår i kultur. Det är heller ingen som har påstått. Påståendet är mycket enkelt. Bland de utomnordiska zigenarna i Malmö så är brottsligheten kraftigt överrepresenterad. Varför tog vi inte med några av de svenska zigenarna och lät dem tala när du först körde programmet? Ja. Därför att de kunde artikulera sig. Rosa, och de kunde ha berättat för dig. Flera av oss här, invandrare, andra, tredje generation. Du har väl inget med kriminalitet att göra? Du kan väl inte ta ansvar för den? Nej, det tycker jag det kan inte göra. Men vad jag ville diskutera är zigensk bakgrund och zigensk kultur. Det har jag alltså inte fått en chans till att göra. Utan det är precis som Bo här sa, att du går in i sammanhanget och plockar lite här och där och ger inte någon bakgrund till. Till exempel de här männen som du sätter där. Ingen människa visste vad de hade för bakgrund, vad de sysslade med, vad de gjorde. Ångrar du nu att programmet såg ut som det gjorde? Jag är så förbluffad över det som jag har hört dig säga. Att jag måste tänka efter ganska noga här. Det tror jag vi får göra allihopa på. Ja. Får jag ställa en fråga till sist till dig? Ja, visst. Får jag det? Ja, visst. Jo, i det här programmet så talas det om att zigenarna talar om gadget, nämligen andra människor. Och det sägs då också med den här mannen som förekommer. Du skulle ställa att de är överlägsna. Nu vill jag fråga dig följande. Bland judar talar man om andra som gojim. Skulle du vilja här upprepa samma sak som det har sagt som zigenarna, nämligen att det är ett uttryck för att man nedvärderar andra? Skulle du vilja göra det? Nej, det är nämligen inte Nej, sant. Men med zigenarna gör du det. Nej, det har vi varken gjort eller någon annan sagt. Den mannen som sitter där, Olof Nyström heter du, va? Vårt program är nu slut, och som framgår av det som har sagt här under kvällen, så har det varit mera upprört och mera hetsigt
än något annat program hittills. Och flera av oss som sitter här tillhör den nya generation, nya typ av svenskar, vi som är 1 miljon av oss som är kanske utländska på ett eller annat sätt. Den här diskussionen kommer att förekomma, fortsätta på mer än ett sätt i fortsättningen. Det är det enda som jag tror att vi kan vara säkra på, det kolmärsynet som nu är slut för den här gången. Tack allihopa för att ni... Vad fan menar du med det sista då? Att den nya generationen...